Andreas Lundstedts nya barnbesked, avslöjandet för framtiden. Artisten Andreas Lundstedt köpte nyligen hus i Grekland med maken. Paret träffades på Instagram och har varit tillsammans i 4 år. Nu berättar Andreas om beslutet kring att skaffa barn eller inte. Andreas Lundstedt, 50, är popartisten som har synts på scenen tillsammans med musikgruppen Alcazar, i allt från Melodifestivalen till Allsång på Skansen. Andreas ingick i popgruppen tillsammans med Lina Hedlund och Tess Merkel som 2018 meddelade att bandet skulle lägga ner. De avslutade Alcazar-tiden med turnén 20 Years of Disco, Mission Completed. Nyligen berättade Andreas att han ska ut på turné tillsammans med gänget från The ILO efter några års uppehåll. Det var nämligen 2010 som Andreas tillsammans med Alcazar var och turnerade ihop med The ILO och gänget. Efter 14 års paus från turnén är det nu dags igen för Andreas att inta The ILO-scenen, men denna gång utan sina diskokollegor i Alcazar. Köpt hus med kärleken i Grekland. För 4 år sedan träffade Andreas sin kärlek Daniel Mitsogiannis via Instagram. Efter att ha skrivit till varandra fram och tillbaka i en månad träffades de på sin första dejt. Paret är nu gifta och har nyligen köpt sitt nya hus i Grekland. Makarna har tillsammans inga gemensamma barn men lever lyckligt tillsammans med sina 2 hundar och de 7 sköldpaddorna som ingick när paret köpte huset i Grekland. Även om paret tillsammans med djuren nu blivit en stor familj, fanns det en tid i Andreas liv som han hade en längtan efter att skaffa egna barn och bli pappa. När de i hans ålder och omgivning började bilda egna familjer med barn för cirka 10 år sedan, kunde Andreas känna en saknad efter familjelivet. Det var väldigt nära att jag skaffade barn tillsammans med en tjejkompis, det coola är ju att man kan tvätta spermier fria från viruset HIV så även jag hade kunnat få barn. Detta gjorde mig så sugen men av olika anledningar blev det aldrig så. Och vet du, idag känner jag mig så tacksam ändå. Jag har så många vänner som Rashid så det är jättehärligt. Jag älskar barn men livet tog en annan väg som också är fantastisk. Det kanske låter hemskt, men idag hade det inte funnits plats för barn i mitt liv. Och hallå, jag är ju själv ett barn, säger han till Hemmets Journal. Förebild för andra med sjukdomen. Andreas bar länge på hemligheten om sjukdomen HIV. Eftersom han trodde att de i hans närhet skulle ta avstånd eller att karriären som artist skulle påverkas. Idag är han öppen med att han har sjukdomen och ser sig själv som en förebild för andra människor i liknande situation. Någon måste ta denna roll och det är viktigt för mig, jag bär den här infektionen med stolthet. Jag tar en tablett dagligen och är smittfri. Jag har inga symptom och inte heller några biverkningar, vilket är helt fantastiskt. Säger han till Hemmets Journal.